Hedvig Lindahl, uttalad första målvakt i det svenska laget. Du gör ditt fjärde mästerskap nu som första målvakt. Hur mycket betyder den erfarenhet för dig? Mycket, jättemycket. Jag är tryggare i de här situationerna och jag kan gå in och spela matcher utan att vara nervös. Det betyder väldigt mycket. Vad betyder det rent för ditt självförtroende att hålla nollan just oavsett då? Det är jätteskönt att få med sig nolla, och det, men det är framförallt jätteskönt att jag samspelar väldigt bra med det övriga laget i defensiven. Det är tryggt, tycker jag. Hur skulle du beskriva stämningen på läktaren och så stämningen runt mästerskapet här i Finland? Den är jättehärlig. Det verkar som att vi har ett väldigt driven publik som gillar att stötta oss, för det är vårat lag, de klappar igång på hörn och annat och sådär, så att, jag är jättenöjd. Känner större? Ja, det gör jag verkligen. Vilket lag skulle du helst vilja möta en drömfinal i EM? Jag vill gärna möta Tyskland någon gång under turneringsgång. Det behöver inte nödvändigtvis vara en final, men det blir ju liksom en liten final i sig. Annars hade väl en drömfinal varit Finland på hemmaplan. Det hade varit häftigt. Ja. Tack.